In today's episode of Railers Play, nuclear technology. Are small modular reactors better than large reactors? Is lead better than water for cooling? Will we see new nuclear power in Sweden by 2035? Stick around for this interview to learn more. Det är ingen hemlighet att Sverige måste producera mer el och energi för att vi ska klara omställningen. Men för att klara det här så måste vi ha alla kraftslag tillgängliga. Fast det är ju onekligen lite extra fokus på kärnkraft kan man säga. Och regeringen fokuserar ganska mycket då på ny kärnkraft. Och förutom frågan hur denna enorma satsning ska finansieras så handlar det ju också om att det ska byggas reaktorer. Ska de vara stora eller små, så kallade SMR-er. Idag ska vi bekanta oss med ett företag som är väldigt centralt i det här. Företaget heter Blykalla och de arbetar med SMR-er, små modulära reaktorer som kyls ner på ett väldigt speciellt sätt, som vi ska få veta mer om idag. God dag, Jakob Stedman, vd på Blykalla. Ja, men god dag. Trevligt att vara här. Ja, mycket trevligt att du ville komma hit. Skriver du under på den där presentationen? Jo, men absolut. Ja. Det är allting, både från att vi behöver el i Sverige till att bli ett spännande sätt att kyla reaktorer på. Ja, och det där ska du få utveckla alldeles strax, för det tycker jag är väldigt spännande. Du får börja med att berätta om Blykalla och vilka ni är. Ja, men Blykalla är ju en spin-off från KTH från början. Så bolaget har funnits i 10 år, men det bygger på 25 års forskning. Mm. Så våra grundare, Jan Melenius och Peter Tjackalos, forskade om det här under lång tid. Tekniken vi använder har faktiskt anor från 60-talet. Janne satte igång med sin forskning på 90-talet och nu är vi här idag, 2024. Spännande. Och verkligen är med och hamnat i fokus för hela energidebatten, får man nästan säga, kärnkraft då. Alltså, om vi börjar med Blykalla, det tycker jag är ett coolt namn. Och det har ju med bly att göra såklart. Ja. Och är central i affärsidén. Berätta, på vilket sätt är det? Nej, men all kärnkraft handlar om att man måste hitta sig att kyla ner processen. När man klyver atomer blir det väldigt varmt. Kylningen har två funktioner egentligen. Dels för att hålla kontroll på temperaturen, men också för att man ska ta nytta av värmen som skapas så att man kan föra den vidare till exempel el av den. Man använder då en turbin och så vidare. Men poängen är att det alstras värme som man sedan för ut ur reaktorn och det där kylmedlet kommer in. Historiskt sett har man framförallt använt vatten som kylmedel och vi använder då en flytande metall, nämligen just bly. Mm. Och hur kommer det sig? För jag har en lång historia lite kortare. Nej, men jag tror, skulle du sitta där, liksom, jag fattar när man satt där på 60-talet som ingenjör och funderade, vad ska vi kyla på reaktorn med? Vatten, liksom, alla vet vad det är, det är tillgängligt. Vatten är ju inte det optimala sättet egentligen, to be perfectly honest. Jag menar, det kokar vid 100 grader, som bekant. Man vill inte att kylningen ska koka, för då slutar det fungera att kyla ner. Det absorberar inte strålning i sig och det är ganska låg värmeöverföringsförmåga. Bly däremot bättre på egentligen alla de här punkterna. Så jag menar, vatten funkar, all kärnkraft är effektiv och säker, men blyt har vissa tydliga fördelar. Hur ska ni då övertyga resten av kärnkraftsvärlden, eller delar av den i alla fall, att bly är bättre än vatten? Jag tror att många skriver under på de här sakerna jag säger. Det tror jag inte någon egentligen betvivlar. Frågan är snarare liksom så här, är det värt besväret? Mm. Vi har jobbat på det här sättet sedan 50-talet med vattenkylning. Och man vet att det funkar. Man vet att det funkar. Ska vi inte bara sitta stilla i båten och göra som vi alltid har gjort? Ja. Och man kan väl konstatera, dels är det bara att människan inte alltid har tänkt så. Då hade vi fortfarande suttit i träd. Ja. Eller vad vi nu gjorde för länge sedan. Men rent allmänt, även kärnkraft är oerhört viktigt för samhället. Så kan man producera el som är billigare, går snabbare att bygga kärnkraften, gör att man kan se till att bränslet inte behöver grävas ner under väldigt, väldigt lång tid, utan istället kan återanvändas, och som en ännu mer kompakt säkerhetsprofil. Alla de här sakerna är det som branschen egentligen vill, och vi har då erbjuder då en möjlighet att lyckas med det. Så det du nämnde nu, det är liksom de klara fördelarna med att blykylning, så att säga. Då. Exakt. Ja. Bland annat då avfallet, som är en ganska het potatis, hur man ska hantera det, så att säga. Ja, och jag menar, i Sverige har vi valt en metod som funkar väl i grunden, att man deponerar avfall under lång tid. Och det är ju även Finland har valt samma. Det finns inga problem i sig med det, mer än att jag tror att det finns liksom en intuition hos vissa i befolkningen att det här inte känns tillfredsställande. Därför andra länder gjort andra val. I Frankrike till exempel så jobbar man redan nu med att upparbeta eller återanvända bränsle. Det är väldigt kostsamt med dagens teknik. Det är en stor anledning att vi inte gör det i Sverige. Mm. Vi tycker helt enkelt att det liksom rationella sättet att deponera bränsle. Och som sagt, det är en utmärkt metod. Det funkar väl. Men ska man göra kärnkraft attraktivt för en bredare grupp,
också i andra länder, så tror vi det är bra att titta på att kunna återanvända bränslet. Mm. Hur påverkas blykallar då av den nya entusiasmen och intresset för kärnkraft? Jag tänker i Europa, det är ju inte bara Sverige, det är ju även Finland, och det finns ju, och går vi utanför så är det Kanada och Frankrike, nämnde du själv och sådär. Så att... Nej, men det är ju ett enormt intresse som du säger, jag menar väldigt symboliskt. Three Mile Island, som kanske var symbolen för att man ska stänga ner kärnkraft, och nu ska den öppna upp igen, för man behöver i Microsoft eller el till datacenter. Jag lyssnade på Ursula von der Leyen, kommissionens ordförande, som då tysk toppolitiker, på ett EU-möte i våras, som pratade om att så här, ska unionen nå sina net zero-mål så behöver man ha ny kärnkraft i mixen. Mm. Det var i praktiken det hon sa. Och när tyska toppolitiker är ute och pratar om vikten av ny kärnkraft, då känns det som något har hänt. Precis, för de har ju ner och ska lägga ner exakt all sin kärnkraft. Exakt. Men du, hur tycker du då att, för jag menar att det finns ett politiskt fokus och även näringslivet och så vidare på att vi måste ha ny energi och så vidare, mer energi kanske snarare också, att det är fokus på kärnkraft på många håll. Rimmar det med den folkliga opinionen då? Hur ser det ut där? Jo, men det tycker jag. Jag menar, det finns ju en majoritet i Sverige som vill bygga ny kärnkraft, och det varierar mellan länder. I Polen tror jag 85% eller någonting vill bygga ny kärnkraft. Till och med Tyskland som då, som du säger, stängde ner all kärnkraft, där vill ju 40% bygga ny kärnkraft, så det är en enormt fokus bland befolkningen. Det intressanta är också att man märker att ju närmare man bor ett kärnkraftverk, desto mer positiv är man. Det är ju intressant. Man pratar med vind, pratar man om det här liksom not in my backyard och så vidare, men kärnkraft är precis tvärtom. Mm. Men du, jag tänker en annan intressant sak, det är ju det här med stora reaktorer som vi är vana vid i Sverige, kontra de här SMR-erna, så små modulära reaktorer. Det är väl de som ni främst jobbar med, va? Ja, men det är det som vi gör enbart. Ja, precis. Och vad är då liksom fördelen med små kontra stora reaktorer som du ser det? Det enklaste fördelen, eller mest tydliga, är att det är oerhört mycket lättare att bygga saker som inte är gigantiska. Mm. Det är lättare att bygga om en busshållplats än att bygga om Slussen. Det går snabbare kanske? Det går snabbare, det är mycket billigare, komplexitet kostar. Det finns en intressant dansk bok om det här, några forskare. De har skrivit en bok som heter How Big Things Get Done. De har tittat på alla stora miljarder dollar eller mer i investeringar. Tunnlar, alltså all typ av infrastruktur, flygplatser, hamnar, kärnkraftverk, olympiska byar. Mm. Och så har de tittat på, okej, hur många blev klara enligt tid och budget? Vad skulle du gissa? Hur många av de här gigaprojekten tror du blir klara enligt budget och tidplan? Väldigt få, om ens något. Tydligen är det 8%. Ja. Det finns enstaka exempel. Om man också lägger till huruvida de här gigaprojekten levererade de fördelarna som var tänkt, så sjunker det till 1%. Oj då, ja. Så det är svårt att bygga väldigt stora saker. Ja. Men jag tänker på, och sen finns det ju också en aspekt här, vi ska komma in på det alldeles strax också, det här när vi kan få ny kärnkraft i Sverige och så vidare. För det, regeringen har ju sin plan och näringslivet säger sitt och så vidare. Men jag tänker, en aspekt, om man tittar till exempel på vår granne i Finland, det är ju otroligt mycket försening. Ja. Alltså det handlar ju om år. Årtionden. Verkligen. Absolut. Så att, jag menar, det är också och ju fler som blir intresserade av kärnkraft och vill bygga, desto mer är det ju som slåss med de få som jobbar med det, så att säga. Mm. Så att då ökar väl också risken för ännu mer förseningar, antar jag. Nej, men det är en jättebra poäng. Ja. Ja, men det är verkligen så. Och det är också ett exempel på att storskalig kärnkraft är väldigt svårt att bygga. Alla, egentligen i stort sett alla i väst som har byggt de sista årtiondena har ju blivit väldigt, väldigt försenade. På 70-talet gick det ganska bra. Sverige byggde ju 11 reaktorer på kort tid. Tror jag. Eller, ja, man har lite olika design, men någonstans kring 11-12 reaktorer på kort tid. I stort sett enligt plan. Mm. Så det var ju väldigt framgångsrikt. En del av hemligheten, det var ett annat regleringsklimat. Jag tror också att då byggde man ju liknande design många gånger om och om igen. Nu har man haft mycket mer anpassningar hela tiden. Det finns olika skäl till varför det gått så mycket sämre nu än tidigare. Mm. Men jag tror, ska man lyckas med det här så måste man ha liksom många enheter. Och i de flesta fall, om man ska ha många enheter, då blir det naturligt att det blir små enheter. Om du får titta på det så objektivt du kan, det kan du egentligen inte eftersom du är en part i hela grejen här, men jag tänker, och ni jobbar med små, men vad tycker du att det lutar åt i Sverige just nu? Små eller stora reaktorer? Alltså skvallret säger väl att det lutar åt stora, ja. Men en utmaning är att det finns ju inga enskilda elbolag i Sverige, inklusive Vattenfall, som riktigt har den balansräkningsstyrkan att kunna äga en ny konventionell reaktor. Nej. De äger ju förvisso de gamla, men nya kostar ju då ändå kanske 50-100 miljarder. Mm.
Och som sagt, inte ens Vattenfall har ju den balansräkningsstyrkan, vad jag förstår. Nej. Och det är därför sitter nog staten och regeringen och funderar på liksom, om vi nu ska bygga konventionellt, vem äger det, vem bygger och så vidare. Ja, precis, för det blir nästa fråga egentligen. För att regeringen har ju då snabbutrett under året och hur det ska bli möjligt att finansiera ny kärnkraft i Sverige. Och remisstiden för förslaget har gått ut och det är rätt tydligt när man läser dem där att det är rätt många som av remissinstanserna då, som anser att regeringen går för fort fram, att förslaget kanske inte är tillräckligt utrett och att det riskerar att bli alldeles, alldeles för dyrt. Det handlar ju om hundratals miljarder, eller hur? Och ni har ju varit en av remissinstanserna också. Mm. Lite kortfattat, vad anser ni? Nej, men jag och vi är generellt väldigt positiva. Ja. Jag menar, jag förstår att det väcker en massa åsikter. Men det är klart att det här är en, men det är också man ska komma ihåg att vi lever i en demokrati. Det innebär att det är politiker som får förtroende till 4 år att föreslå beslut och sen gå igenom eller inte gå igenom i riksdagen. Och det är klart att regeringen har ett oerhört stort fokus på ny kärnkraft. Mm. Det är klart att det finns andra prioriteringar, men kärnkraft är ju fokus för en väldigt stor del av deras energipolitik. Och det är det de har gått till val på, det är det de har vunnit ett val på. Det är klart att jag förstår att massa myndigheter är lite ovana vid det här och man har jobbat på ett annat sätt tidigare. Det är inte konstigt att det är invändningar. Men jag tror i grunden, vill man ha en ny kärnkraft på plats, då måste man ha ett sätt för investerare att våga investera. Mm. Och det är det som Mats Len och den här utredningen försöker lösa. Mm. Så jag tror det är bra. Vi har haft lite synpunkter, även om vi stödjer grundkonceptet. De har satt en avgränsning att man måste ha ganska stora projekt för att omfattas av upplägget. Det tycker vi är synd. Mm. Vi pratar med väldigt många lokala industrikluster i Sverige som säger så här, vi skulle behöva ta ut 50 megawatt, 100 megawatt mer i nätet. Och det är fortfarande väldigt mycket el. Det är tiotusentals hushåll. Men vi behöver kanske inte ha liksom gigawatt eller flera hundra megawatt. Och då omfattas man inte av det här paketet om man ligger för lågt. Nej. Och det tycker vi är synd, för ska liksom folk i Mellansverige eller i Skåne eller för den delen också snart i norra Sverige kunna få den effekt man behöver, då måste man ha lokal elproduktion. Mm. Även kanske lokal kärnkraft. Även kanske lokal kärnkraft. Men kan du se framför dig då till exempel att låt oss säga i Norrland där han nu är liksom gröna undret växer fram. Och så, låt oss säga att 5 företag går ihop eller kanske 10. Ja. Om en eller hur många det nu behövs SMR så att säga. Att det är så man kan se det längre fram så att säga. Ja, men exakt, jag tror det exakt. Det skulle kunna bli så. Ja. Absolut, jag tror det. Och jag tror inte, vi kommer inte ha hundratals kärnkraftsparker i Sverige. Nej. Men vi kommer inte ha 3 heller i framtiden, tror jag inte. Nej. Utan jag tror att vi kommer ha ett gäng som växer fram. Säkert något i Norrland, säkert något nära den här elintensiva industrin. Men jag tänker, alltså, Anna Borg, vd:n för Vattenfall, har varit med i Rails Play här och jag ställer frågan till henne om hur viktigt det är att bara fokusera på kärnkraft. Och då är hon ju ganska tydlig med att säga att vi behöver, det är en del i pusslet så att säga. Vi behöver vindkraft och havsbaserad vindkraft, solkraft, vattenkraft. Håller du med om den bilden? Absolut. Jag håller helt med om det. Jag tror att vi behöver en mix av energislag. Jag har också jobbat med vind tidigare. Jag tror att det finns jättestora fördelar med olika typer av kraft. Jag menar, intermittent kraft som vind har till exempel en stor fördel att elpriset blir lägre vissa delar av dygnet. Mm. När vinden faktiskt blåser. Och det är ju bra för konsumenterna, för då sjunker snittpriset. Ja. Sen har du andra nackdelar, till exempel då att priset kan bli väldigt högt om man bara har vind när vinden inte blåser. Mm. Och det är där kärnkraft kommer in i bilden. Mm. Absolut. Mix tror jag bra. Ja. Alltså regeringen har ju sagt 2035 så vill de att det ska vara igång. Det är ju snart 10 år då. Ja. Och man vill gärna ta spadtaget i den här mandatperioden. Då har de 2 år på sig att göra det då. Någon slags symbolisk spadtag kanske då. Men jag tänker fråga dig, alltså, vi var inne på det här med förseningar. Tror du att det finns, är det politiska eller tekniska faktorer som kommer att avgöra om vi har kärnkraft 2035 eller inte? Jag skulle säga att det är förvaltningstekniska, legala i mångt och mycket. Jag menar så här, om man tänker Manhattan Project, vet, den urgency som fanns när man liksom under kort tid skulle ta fram, det var ju militära syften, då löste man ju helt orimliga saker på oerhört kort tid. Mm. Om man skulle ha samma sense of urgency idag, det är klart man kan bygga ny kärnkraft på något år. Ja, titta på coronavaccinet till exempel. Titta på coronavaccinet, ja. Exakt. Saker gick 10 gånger snabbare när det fanns den här rushen. Så jag menar, det är klart att det handlar om att man vill respektera den förvaltningstradition som finns i demokrati, där man ska utreda saker, där man har en myndighet som kan utreda saker och utvärdera saker under väldigt lång tid. Men, och jag förstår det. Det är klart att man ska respektera den processen. Men det är inte vetenskapen eller tekniken som begränsar. Nej. Men bedömer du att riskkapitalet, alltså intresset, alltså hur? Jag menar, ni är ett litet bolag och ni växer och ni finns med i den här diskussionen. Ni var remissinstans i den här regeringens snabbutredning och så vidare. Men hur bedömer du att investeringsklimatet för ny kärnkraft ser ut och intresset för det? Nej, men det är ju generellt väldigt, väldigt
positivt skulle jag säga. Sen är det, det kräver en viss typ av investerare. Man måste ha en långsiktighet. Om man bara vill ha liksom en snabb hacka så finns det några bolag som är enklare än vi att sätta sig in i. Men ja, vi får ju jag menar, massa inkommande trafik från amerikanska investerare, så kallade deep tech-investerare, klimatinvesterare och så vidare, som har kompetensen och förmågan att titta på den här typen av projekt. Mm. Och vi, självklart pratar vi också med uppsökare med massa typer av investerare. Mycket på västkusten i USA, en del östkustinvesterare. Vad är huvudmarknaden då, skulle du säga? På sikt, nu fokar vi på Sverige. Ja. Vi är ett relativt litet bolag fortfarande. Vi har jobbat länge, försökt sätta oss in i det svenska reglerklimatet. Sverige är också ett väldigt bra land att bygga kärnkraft i om allt materialiseras som tänkt. Mm. Som sagt, vi pratar om Dilens utredning. Även i övrigt så har regeringen gjort helt rätt saker för att möjliggöra ny kärnkraft. Så jag skulle säga, även om vi inte råkade vara svenska, grundarna är svenska, vi är svenska, eller så här, en tredjedel av bolaget har ju flyttat till Sverige för att vara med på den här resan. Mm. Men även om inte grundarna och ledningsgruppen till stor del är svenska, så hade vi nog valt att vara i Sverige i många situationer, just för att det är så attraktivt att bygga. Mm. När tror du att, alltså jag tänker er tidsplan då, när tror du blykylda SMR blir kommersiellt? Vi har ett stretchmål, och det här är ett stretchmål, men att vid årtiondets slut kunna ha första reaktor på plats. Mm. Om 5-6 år alltså? Ja, det är ambitionen. Sen ska den, det beror på licensiering. Vilket land ligger närmast tror du då? Jag tror att vår första reaktor kommer att vara i Sverige. Ja. Men sen tittar, det finns massa länder i väst som bygger ny kärnkraft som är intressanta. Ja. Men du, jag tänkte, du pratar ju om alltså, blykylning, det bör vi prata om. Är det er USP, så att säga, är det er idé? Och sen så sa vi SMR, det vill säga små modulära reaktorer. Men varför kan, skulle ni kunna ställa om och även blykyla stora reaktorer? Ja, men det finns blykyla stora reaktorer som men skulle ni kunna ge in i den marknaden? Så att säga? Jag tror... Om man inte i väst i den liksom investeringsklimatet som finns, så tror jag att det är helt rätt att fokusera på små enheter om man inte har liksom en stat som vill satsa väldigt mycket pengar på ett bräde. Och därför, det finns liksom ingen kommersiell poäng för oss att titta på storskaliga blyreaktorer. Mm. Men det är tekniskt möjligt. Det byggs en just nu. Inte i väst då, men det håller på att byggas en reaktor som är en storskalig blykyld. Mm. Vi pratade ju tidigare om att när det gäller investera, att man måste ha ett långsiktigt perspektiv och så vidare. Då. Och när tror du att liksom Sverige har ny fungerande kärnkraft som gör skillnad så att säga, i energimixen? Nej, men jag tror är det realistiskt? Ja, alltså regeringsmålet till 2035 har 2,5 gigawatt på plats. Och det är ju väldigt mycket kärnkraft. Mm. Jag har inte helt siffran idag vad vi ligger på idag. Men jag skulle gissa i liksom, reaktorerna som är igång är kanske det, vad kan det vara, 5-6 gigawatt. Mm. Kanske något mer 6-7. Så att det är ju liksom ökning på 50% av dagens kärnkraftsproduktion. Mm. Så det är en stor skillnad. Lite beroende på var de hamnar kommer de också avlasta södra Sverige. Vilket har varit en väldigt liksom, ansträngt energiområde. Så att jag tror att man kan absolut ha kärnkraft på plats kommersiellt tills dess. Och jag menar, vår plan är som sagt att vi ska ha första reaktor klart i årtiondets slut. Mm. Vilket ju är ett antal år tidigare. Sen kommer det ta ett par år att liksom komma in i kommersiell drift. Mm. Så det är inte så långt borta som alla tror. Och man ska också med sig att alternativen är inte att alla hushåll sätter upp solpaneler på taken. Nej. Utan man måste ju ha storskaliga satsningar. Vindparker tar ju också 10 år. Om de nu får tillstånd överhuvudtaget, så är det ju enorma ledtider på nya vindparker. Ja, men du, alltså jag tänker på långsiktighet. En annan aspekt av det är också det att, jag menar, man väljs på 4 år som politiker. Ni är delvis, eller rätt mycket i händerna på politikerna. Det handlar om beslut som ska klubbas och så vidare. Alltså det finns ju många som tycker att, inklusive näringslivet, att det måste finnas en långsiktighet i detta. Kommer det en ny regering om 2 år så måste helst de också vara med på tåget så att säga. Hur viktigt är det med en långsiktighet både inom politiken och näringslivet för att ni ska kunna lyckas? Nej, men det är klart att det är superviktigt. Jag menar, man får ju ändå tänka på att kärnkraft är en infrastruktur, en strategisk infrastruktur som är vägar eller broar eller höghastighetsbanor. Och det är klart att man vill att infrastruktur ska ha politiskt stöd under lång tid. Helt sant. That said, så det är ju 6 av 8 partier idag som är tydliga med att de vill bygga ny kärnkraft. Så det finns ju ett brett stöd för ny kärnkraft. Sen har man lite olika syn på hur ersättningsmekanismerna ska se ut. Mm. Du Jakob, väldigt trevligt att träffa dig och spännande att höra om blykylda små modulära reaktorer som jag är helt övertygad om att vi kommer få höra mycket mer om inom en snar framtid. Trevligt att du kom hit. Ja, tack så mycket. Och lycka till. Tack så mycket. Ja, då vet ni förhoppningsvis ganska mycket mer om blykalla och om små modulära reaktorer då, som alltså ska kylas ner av bly istället för vatten som det är gängse i alla fall just nu. Håll utkik efter fler intervjuer på Railsplay. Hoppas vi ses snart igen. Hej då!